Tjena, Gustav här på Surfers och här framför mig har jag Axis Fuselage. Axis säljs ju i olika delar, alltså man custom-gör dem ute efter sina behov. Så man köper fuselagen för sig, masten för sig, vingar för sig och så vidare. Så här framför mig har jag våra olika fuselage och olika längder på dem och vad man ska tänka lite på när man väljer. Till att börja med, den kortaste är en Crazy Short och den här är 585 mm lång, så 58 cm lång. Och det är deras kortaste variant. Ju kortare fuselagen är, desto snabbare blir rörelserna upp och ner i vattnet. Den blir rappare från sidled, så det här är den som söker maximal svängprestanda. Man är på vågorna, man vill svänga, göra tajta cutbacks. Kommer det här vara helt optimal? Inte den optimala nybörjarvingen, då den här kanske kan upplevas lite för nervös. Nästa variant är Ultra Short som är 62,5 cm lång. Kommit upp lite i längden så rörelsen när man går upp och ner i vattnet, alltså det här är lite delfinat, eller alltså när man lyfter på brädan, blir lite lugnare med den här. Men den här är så pass kort så du kan absolut göra tajta svängar med den här. Surfa din foiling lite mer som en shortboard foiling, så väldigt reaktiv, snabb fuselage. Kanske inte heller någon optimal startvinge skulle jag säga, eller startfuselage. Nästa variant kallas Short. Den här är 68 cm och den här är lite snällare att köra. Fortfarande mycket sväng i för den som söker det. Lite lugnare igång i vattnet när du stegrar brädan upp och ner. Så att den här skulle man absolut kanske till någon som söker en fuselage. Man vill köra i vågor. Man kanske har kört lite grann förut och vill komma åt lite mer sväng. Funkar absolut även för någon som är helt nybörjare och verkligen känner att ja, men jag vill kanske i framtiden verkligen köra vågor och kunna svänga, så kommer den här funka alldeles utmärkt. Sen har vi standardlängden som är 776 cm. Och det här är absolut den som är enklast att börja på. Det här är den jag har kört med under hela den gångna säsongen. Den lyfter snabbt nog för att få en reaktiv bräda. Den är lite stabilare tack vare att den är lite längre, så att den blir lite lugnare igång i vattnet. Så att det här är väl kanske den optimala fuselagelängden som man kanske ska välja som sin första fuselage när man köper ett Axis kit. Så den här är alltså 76,5 cm lång. Sen har vi den här längsta varianten. Den här är ju nästan 90 cm, 88 cm. Och det här är ju en lite mer dedikerad windsurfing fuselage. Och varför den är lite längre, det är för att dels har du ett tryck från seglet, lite mer power. Du har en lite tyngre bräda, du kanske kör i lite högre farter som kräver att du har en längre fuselage för mer stabilitet. Du tar lite bättre höjd med den här varianten, så att ska du windsurfa så är det alltså absolut 88 du ska köra på i fuselagen. Fuselagen är ju den delen där vingarna sitter på, som vi ser här. Så man ansluter alltså här framme framvingen och här bak bakvingen. Axis alla delar är ju som sagt kompatibla med varandra, de är modular som det kallas. Och de finns i två olika serier, just de här fuselagen. Så det finns en S-serie och så finns det en K-serie. Och den K-series, det är den som är mer en kite, dedikerad kite-serie där vingarna är anpassade för kitesurfing. Allting annat, och då kan man inte använda en S-series vinge. Det är mycket att tänka på, men då måste man ha en K-series vinge. Men just de här som ligger här är S-series, så där kan man mixtra hejvilt. Det finns massa olika framvingar, massa bakvingar och allting är kompatibelt. Så där är fuselagen. För att kunna ansluta sin fuselage på själva masten, alltså den delen som sitter mellan brädan och fuselagen är ju masten. För att kunna ansluta den här i masten så kommer man behöva ha en sån här adapter som kallas doodad. Så den kommer alltså sättas i här. Så sätter man här i, sätter på masten och skruvar i. Och varför just man har en sån här adapter och att man inte skruvar den här fuselagen rätt i masten, det är för att man vill ha en mycket styvare konstruktion, hållbarare. Allt ska vara perfekt passform, det är verkligen en sjukt bra passform på de här. Så därför behöver man här lilla adaptern, den doodaden. Så kom ihåg det när man sitter och kollar på Axis-grejerna, att den måste med. Så, mycket att tänka på, många olika längder. Det bästa du kan göra om du är osäker, hör av dig till oss på Surfers och berätta vad du söker med just din foiling, så kommer vi kunna plocka upp ett riktigt bra kit för
från Axis Foil just för din typ av foil.